from this camera committee to keep it passenger in the entire line. Please be careful when opening the overhead compartment as cabin baggage may fall out. Vid en evakuering ska allt handbagage lämnas kvar ombord. We are now preparing the cabin for landing. We ask you to raise your seat back and table to the upright position. Charging coach must be disconnected from the seat and ensure that the window shades are open. Please review the safety board card in your seat pocket before landing. Cabin baggage must be placed either under the seat in front of you or in the overhead compartment. Items heavier than 1 kg, for example a laptop, must be stored in your cabin baggage. All cabin baggage must be left behind in case of an evacuation. Och om du fortsätter med anslutningsflyg och har checkat in bagaget till slutdestinationen så ser vi till att bagaget skickas direkt dit. We will soon be landing in Copenhagen. If you are continuing on a connecting flight and have baggage checked through to your final destination, we will ensure that your baggage is sent there directly. Tänk på vad du säger.
ovanför. Kan ju få ta mig innanför. Ja, then you take your feet. Jag vet inte. Men du är så väldigt röd på det. Det är snart inte.
kommer till Köpenhamn. Om säkert är skärd bredvid dig, behålla säkerhetsbältet fastspänt, håll stolsryggen och bordet uppfällda samt utrymningsvägar fria från handbagage tills skylten och säkerhetsbältet är släckt. Det går nu bra att deaktivera flygplansläget på din mobila enhet. Var försiktig när du öppnar bagagehyllan så att ingenting faller ut. Innan du lämnar flygplanet, kontrollera så att du inte glömmer kvar något ombord. Och var uppmärksam på nivåskillnaden mellan flygplanet och bryggan eller trappan när du stiger av. Räkning är endast tillåten inom särskilda rökområden. Vi hoppas ha en trevlig flygning tillsammans med oss på SAS och Star Alliance. Och tills nästa gång ser vi på SAS. Tack så mycket. Vi ser fram emot att få välkomna dig ombord hos oss snart igen och vi önskar er en trevlig kväll. Welcome to Copenhagen. For safety reasons, please keep your seatbelt fastened, keep seat back and table upright, and in its case, please be from cabin baggage until the seatbelt sign has been switched off. You are now welcome to deactivate flight mode on your mobile device. Please be careful when opening the overhead compartments as cabin baggage may fall out. Before leaving us, ensure that you do not leave any belongings behind. When disembarking, we are aware of the difference level between the aircraft and the jet bridge or stairs. Smoking is only permitted within designated areas. We hope that you have enjoyed this flight with SAS's Star Alliance. Until next time, and from all of us at SAS, thank you. We look forward to seeing you on board again soon. Please sit down and remain seated.